Jo, men hur är det nu? Du kan ju inte rådna med rås. Men hur är det med dina rås nu för tiden? Besvärar det? Det går. Flickor. Ja, men min gift. Nu åker John nu och ska hämta sin bror Perky. Och jag tycker han är så sexig när han åker naken på sin fordons. Fjuling. Jag håller med Rut. Det var oerhört länge sedan Jon och Erke var med i sängkammaren. Förut kunde de ju hålla på i timtal. Ja, deras stjärta guppade som vågor på det blå havet. Ja, så, just Sulis. Och sedan så avslutade ju gubbarna akten i full storm. Ja. Det var fantastiskt. Du får gå till det. Hur roligt! Hur roligt! Jag hörde att levelemanget inte var av den bästa kvaliteten. Tror du att det stämmer eller inte? Det stämmer faktiskt utmärkt. Jag tittade nämligen på burken efteråt och såg att det var tigerbalsam. Ja, då förstår jag ju vad de skrek som två stuckna grisar. Så de gick ju ovanligt bredvid i flera dagar efteråt. Precis vad som finns på din tunga. Ja. Så hur ser du ut? Jag brukar i alla fall se väldigt välutrustad ut. Som de där två poliserna vi hade här senast. Vilken härlig upplevelse det var. Ja,
Kristina, de poliserna hade verkligen stora pickadoller. Ja. Jag undrar, de kommer tillbaka nu. Nej, du Märta. Med så mycket vildbevis så kommer det att ta flera år. Ja, du Rut. Jag vet inte hur många myndighetspersoner vi har bilder på. Många. Men jag har ju en liten favorit. Ja, ja. Låt höra. Ja, berätta först. Kommer ni ihåg när jag satt gränslig över den där späda advokaten? Ja! Kan man se på flaggmobil? Ja! Ja! Han var ju så liten! Han liksom försvann. Ja! Ja. Jag vet inte. Var han någonstans överhuvudtaget? Jag vet inte. Nej, jag vet ju var han försvann. Ja! Ja. Ja, man behöver ju inte direkt vara frimärksamhör för att hitta dit. Ja, Ullis, det var verkligen ett fint minne. Ja, min personliga favorit, det är när polismästaren vaknade upp mellan mig och Märta. Ja. Och så sa han att han ville ta en åktur till. Men så sant. Likväl. Likväl. Ja, Bodil, han var ju för rolig den karl. Och uthållig. Uthållig. Ja, uthållig. Tycker vi om. Flickor, kommer ni ihåg när Miracle skulle få skolhjälp här på gården av en matematik? Lärare. Ja. Han kunde matte han. Han kunde räkna på rätt och annat. Ett plus ett är två. Vad många nummer han fick där inne i sängkammaren. Ja. Han ville ju testa allt den lilla bocken. Ja! Precis. Oj. Vilken karl. Ja. Han var nästan lite jobbig tycker jag. Lite framför sig kanske. Nej. Ja, men hoppa bort det. G-punkten hittar varje gång. Ja. Den hittar man ju inte själv. Inte på sinne till hjälpa. Ja, Solveig, men om jag inte minns helt fel så var det vid något nummer som man verkligen kippade efter luft. Ja, kan var ju helt blå i ansiktet. Vad var det nummer nu igen? Vad var det för nummer? 1, 2, 3, 69! Jag tycker det är lite äckligt faktiskt. Du har ätit med ditt liv av en puritan. Ja. Det är kärlek. Ja, ändå. Så skönt. Det är kärlek. Ja, det var ju faktiskt han som vi kallade för smurfessa. Tänk på den där syrgastuben som står vid sängen. Har räddat många liv genom åren. Oj, ja. Det har en mycket billig livförsäkring. Ja, det är det faktiskt. Verkligen. Det var ett bra köp. Jag kommer ihåg när min son Stinky kom in mitt i akten och skulle ha kakor. Ja, det minns jag väl, Stina. Det var då jag slog som syrgastuben. Ja, just det. Ursäkta om jag försvann ett tag. Ja, men det är bra. Han luktar ju lite illa. Ja, gamla minnen läcker sig. Luktar också. Han skulle på syrgast snart. Ja, och landshövdingen satt mitt i sängen med stånd och spydde som en gris. Ja, det gjorde han. Ja, den andedräkten stinker här. Den kan till och med få spyflugorna på flyg. Ja, det stämmer. Det är inte en fluga när det är mamma. Det är efter mamma. Det är något till hästväring. Ja. Jag vill inte ha henne. Vems tur är det att fylla på? Jag tror det är Är det Rut kanske? Nej! Jag fyller på jämt och ständigt. Gör det. Ja, du använder det mest också. Ja. Får någon annan göra det? Det är ju tusan att det här ska behöva bli ett så stort ämne för den där gången det görs. Ja, men det är ju för att jag aldrig ska fylla på. Bestämde vi inte senast att det var din tur?
Nej! Ska vi inte rösta? Ja, det var min tur faktiskt. Nej, nu! Håll käften! Ja, men det är din tur. Du är bitchkert. Jag har alltid bråkat. Lite obehagligt tycker jag. Du vill nästan varifrån. Lite obehagligt är det. Det är jag som har hand om ekonomin. Ja, då fyller du på. Och så är jag. Ja, då fyller du på. Du fyller inte på vad som helst. Nej.